Ett av mina första ungdomsläger som tonåring var en person som kom fram till mig och sa att hon hade en hälsning, ett bibelord. Och jag kände inte den här personen, men bibelordet som hon gav mig var just detta som vi läste som dagens gammaltestamentliga text. Sefanja 3:17. Herren, din Gud, bor i dig. En hjälte som räddar. Han jublar över dig med glädje i sin översvallande kärlek. Visst är det ett fint ord? Och det här ordet är till dig också. Gud bor i dig. Han gläder sig över dig. Han är så glad över dig att han jublar i sin översvallande kärlek till just dig. Den här personen minns säkert inte att hon gav den här hälsningen till mig. Hon vet garanterat inte att jag bär med mig det här bibelordet 20 år senare. Herren din Gud bor i dig. Han gläder sig över dig. Han jublar över dig i sin översvallande kärlek till dig. Gud är så fruktansvärt glad över dig. Tänk dig, eller du vet ungefär så här, när du träffat en person som du bara vill umgås med hela tiden. Den känslan. Eller när du börjar titta på en ny tv-serie som du inte kan slita dig ifrån. Eller när du hittat en ny lösgodis i lösviktsgodishyllan som du bara måste äta mer av. Du kan inte sluta äta av det godiset. Den känslan. Gud är så glad i dig att han kan inte hålla sin glädje borta, sin kärlek borta från dig. Dag och natt, morgon och kväll, det är dig som Gud vill vara med. Och den här kärleken är så stor att Gud bestämde sig för att komma till jorden som människa. Och det är det hela advents- och jultiden handlar om. Och i dagens evangelium så möter vi Maria, en tonårstjej i det heliga landet. Det hela börjar som en helt vanlig dag för henne. Kanske gick hon runt och städade, diskade eller tvättade. Det vet vi inte. Men helt plötsligt under den här vanliga dagen så dyker det upp en ängel som säger till Maria: du lycklige. Du ska bli gravid idag och du ska föda Guds son. Den dagen var då inte längre en vanlig dag. Den dagen hade blivit en speciell dag. Du och jag har en mängd vanliga dagar i våra liv. Och alla de här dagarna rymmer möjligheten att bli dagar där du och jag möter Gud. Så vad sägs om att du och jag, när vi lämnar den här gudstjänsten idag, går ut i vår vardag med ett lite öppnare sinne. En inställning av att den här dagen kanske är en sån här dag där jag får ett möte med Gud. Hur kan jag göra för att vidga mina perspektiv lite? För att vara lite mer alert mot de där tillfällena när Gud vill visa sig för mig och använda mig i min omgivning. Och så då till själva händelsen. Detta med att Maria skulle bli Herrens moder, föda Gud själv, Guds egen son, Jesus. Allt detta visar att Gud i sin stora kärlek till dig och till mig inte nöjer sig med mindre än att göra allt. Inte nöjer sig med mindre än att bli ett foster och gå igenom hela mänsklighetens utveckling. En människas hela utveckling för att dela din och min verklighet. Din och min vardag för att nå fram till dig och mig i sin kärlek. Maria blir bokstavligt talat porten för Gud in i världen. Gud behövde Maria och Gud behöver oss som församling, dig och mig. Du ingår i Guds plan.
Du och jag kallas på ett liknande sätt att vara Guds port till den här världen. Guds händer i vår omgivning. Det är en kallelse för oss som församling. Det är en kallelse för dig och mig som individer. Guds hjärta sträcker sig ständigt ut för att nå fram med sin kärlek. Den här kärleken som Sefanja talar om. Att Gud gläder sig med en jublande, översvallande glädje över oss. Gud sträcker sig ut för att trösta och befria. Och i detta vill han använda oss. Så hur skulle du och jag, när vi nu tänker på veckan som ligger framför, hur skulle du och jag kunna agera för att vara som en Guds port till vår omgivning? Och så nu när jag ska börja gå in på avrundningen när det gäller dagens text. Det finns en intressant rörelse. Ängeln börjar med att säga, var inte rädd Maria. Maria blev rädd. Det fanns en rädsla hos henne. Och ändå avslutas dagens text med en känsla av visshet. Att rädslan verkar vara borta. Att den ersatts av mod. Att Maria vill detta. Det är inte något hon känner sig tvingad till. Hon vill bli Herrens moder. Hon vill föda Guds son till världen. Så hur kommer det sig att Maria, trots sin tonårsålder, trots risken att stötas ut från sitt samhälle, ändå tackar ja till detta? Hur kommer vi till den här rörelsen i texten? Vad händer mellan rädsla och mod? Och kan du och jag göra samma resa i våra liv kring det som vi är rädda? Och säger man rädda kring, rädda om, rädda för. Tack, rädda för. Hur kan vi göra en sån här rörelse? Det som händer i texten är att Maria invänder. Hon ställer frågor och hon brottas med tanken. Hon säger till ängeln, hur ska detta kunna ske? Jag har inte haft en man. Och jag tänker att detta är en nyckel. Guds möte med dig och mig får möjlighet att fördjupas och intensifieras när du och jag tillåter oss själva att ge en genuin respons till Gud. Att ställa frågor, att brottas med Gud, att grubbla, att vända på det fram och tillbaka. Ibland verkar vi tro att vi ska acceptera allt som Gud säger. Ibland verkar vi hamna i andra diket, att vi bara matar på med vår egen vilja utan att lyssna in Gud överhuvudtaget. Maria hamnar inte i något av de här dikerna. Hon kör inte sin egen väg. Men hon låter heller inte bara Gud köra sin väg, utan hon låter de här vägarna mötas i en spännande brottningskamp som leder till att hon till slut säger, ja, jag vill detta. Hon tänkte inte, jag behöver vara tyst och bara acceptera. Hon ställde istället frågorna som hon undrade över. Och hennes reaktion tror jag är nyckeln till det som vi får se i texten. Rädslan som blir till mod. Och jag tänker att du och jag kan göra samma resa. När vi ser, identifierar våra rädslor, ställer frågor kring dem, lyfter fram dem till Gud, kommer med invändningar och stöter och blöter det hela. Maria ger dig och mig en guidning för vår gudsrelation. En gudsrelation som innebär en tvåvägskommunikation där vi tillsammans för en dialog med Gud om vägen framåt. Där rädsla får gå och bli mod. Där borde istället får bli ett vill. På det sättet kan du och jag också agera som en port för Guds längtan och Guds kärlek in i vår tid. Och så tillbaka till predikans inledning. Själva anledningen till Marias besök av ängeln, det var Guds översvallande kärlek och glädje. Guds kärlek till dig
och till mig. Ibland blir vi blinda för vad Gud gör i våra liv och Guds stora kärlek till oss. Jag vill skicka med en liten hälsning, några ord att tänka på under den här jultiden. Vilka tecken kan vi se på Guds stora kärlek till oss i vår vardag? Blicka gärna bak mot veckan som varit och ta med dig frågan under veckan som kommer. Och hur kan du och jag bli ett sådant tecken? Ett tecken på Guds kärlek till våra medmänniskor.